This video is brought to you by Jab.se, the lead supplier of MMA gear in Scandinavia. BetSafe.com, Europe's only online betting site for MMA. Hej, jag heter Panny Banzai Kianzad från Helsingborg, Sverige. Fightas ur Köpenhamn, Danmark, Rumble Sports. Imorgon kommer jag i princip ge allt. Jag har tränat MMA i cirka snart 3 år. Och kommer från en boxningsbakgrund. Men jag har blivit idag en väldigt all-around fighter. Så imorgon så kommer jag ta mig vidare. Vad betyder tuff för mig? Det betyder allting jag har jobbat för alla dessa år. Alla pass jag har varit på. Så mycket jag har gråtit och blödit och brutit grejer. Så många gånger jag har tävlat, förlorat och vunnit. Så är det imorgon som gäller. Och det tror jag är ett stort steg för svensk kvinnomma också. Om jag kommer in i huset, vad är det första jag ska göra? Jag ska visa vem jag är. Jag menar, när tjejerna går förbi mig i huset ska de bara shit, hon är svenska fighter från Sverige. Det ska vara liksom så. Nej, jag kommer vara ödmjuk, men folk ska veta vem jag är. Vem Sveriges bästa MMA-fighter är bland tjejerna? Ni tittar på henne. Jag såklart. Emil Hartsner heter jag, från Malmö, Sverige, 23 år gammal och tränar och tävlar för Frontier MMA nere på Rosengård. Vunnit SM i shootfighting och amatör MMA 2010-2011. Gick över till proffs 2012 och nu är jag obesegrad, 4-0. 3 submission, 1 decision. Så imorgon är det dags. Jag ska in och slita huvudet av jänkarna på tryout. Visa Dana White och en skåning. En jävla viking hur vi går tillväga. Min styrka med fighting, jag tycker jag själv är väldigt around. Jag har bara nästan fått visa min ground game. Vilket är, jag känner mig bekväm på marken. Verkligen. Men jag har inte fått ut det stående. Jag vet att jag kan mycket, mycket bra. Så det kommer. Ja, sen tycker jag något som är väldigt starkt är min tävlingspsyke. Min liksom vilja till att bli bäst och vinna. Jag tränar stenhårt varje dag. Det är aldrig så här att jag fan idag är jag trött. Nu måste jag liksom, utan jag bara kör. Det första jag kommer göra när jag kommer in i huset. Det är att göra allt för att komma med i Ronda Rouseys lag. Det är bara det. Jag måste vara med i den här hennes liga. Sen har jag inte tänkt så mycket. Jag ska bara vara mig själv och glida under och komma där med min svenska och liksom förhoppningsvis se någon annan svensk som jag kan prata svenska med och prata skit om jänkarna. Så det hade varit gött. This video is brought to you by Jab.se, the lead supplier of MMA gear in Scandinavia. BetSafe.com, Europe's only online betting site for MMA.